med sig. Han klarar precis det undan för Martinsson och bakom där. Är det Kevin som håller undan? Vilken fight! Det är klart det är man regerar mästare. Då kan man inte säga att jag är här för att delta. Det är klart att han ska försöka vinna. I Rally X Nordic är den jagade. Alla vill ju slå mästaren. Så det ska vara kul att få den pressen på sig. Jag tror att det kommer hjälpa mig. Ja, hjälpa mig som chaufför. Och det är bra läromedel så. Det var tufft redan förra året, men nu är det tufft. Alltså det kommer in många som har åkt EM i många år och de har mycket erfarenhet och det gäller att vara på tårna när man kör. Jag tror att säsongen blir väldigt spännande. I Lights-klassen så ser man ju så mycket nya namn som helt plötsligt kommer och ingen vet vilka de är. Och helt plötsligt så pang så är de med och slåss upp i toppen och det är fantastiskt skojigt. Sebastian åker i USA, han är heltid där borta och förra året så skulle han åka SM och några VM-tävlingar men då fick han den här styrningen vilket gjorde att han switchade över dit. Kevin åker vidare, han är ju försvarande mästare och jag tror att det är viktigt att de är kvar i serien för de andra att jaga. Det är också viktigt för dem att lära sig att försvara en titel är inte så lätt. Få en titel och jaga ung och hungrig, det är lätt men försvara är svårare. Ja, det får vi se, det tror jag kommer bli, det kommer vara jämnt och jag hoppas att jag kan dra det längst.